jag skulle vilja att det satt moment över de här kvinnorna överallt. Att det lärdes ut i skolan vilka de här kvinnorna var. Men folk inte ens koll på dem. Så nu, nu har vi ju ett... jag tror att vi kommer lägga ut lite lästips faktiskt på kvinnorna, om kvinnorna som var med här. Vi kan ju nämna då... TV är ju ett medium som vi har idag. Och där kan man med fördel titta på den här serien Svenska Hem. Som handlar just om de här rösträttskvinnorna som startade en kooperativ livsmedelsbutik i Stockholm. Mm. Väldigt centralt belägen. Där kvinnor företrädesvis handlade. Blev medlemmar och fick handla till bättre priser. De var tuffa förhandlare. Såg till att man hade de bästa priserna och de bästa varorna. Det sågs inte med blida ögon. Det är dramatiserat i Svenska Hem som finns på SVT Play. Och där ska man ju säga det, att de har ju baserat de här karaktärerna på faktiska rösträttskvinnor. Ja. Så att även om de heter annat och inte är exakt som det var, så är det väldigt, väldigt nära sanningen och väldigt nära de kvinnorna. Men de var ju, jag menar, vi har ju några av de här kvinnorna som vi har hört talas om. Det är Anna Wittlock som startade en skola för unga flickor. Wittlockska skolan finns fortfarande kvar idag. Nu både för pojkar och flickor. Vi har Fredrika Bremer som var en av dem. Hon är det första gardet kan man säga. Hon var den äldre... Ja, de är pionjärer. Mm. Men hon var det äldre gardet. Så har vi Elin Gäger, skribent. Elin Kay. Vi har... Lidia Wahlström. Absolut. Och det finns ju både på höger och vänstersidan. Ja. Och om man vill titta på de första och veta mer om de första fem kvinnorna som kom in i riksdagen, så går det ju... Ja, det har precis släppts en dokumentär som handlar om dem, som finns på SVT, som heter De första fem. Ja. Som berättar deras... Och jag tror att den släpps den 12 september. Det här handlar alltså om... De första fem handlar om de första fem kvinnorna i riksdagen som väljs in i riksdagsvalet 1921. Och det är då Kerstin Hesselgren, det är Elisabeth Tam, det är Agda Östlund, det är Nelly Tyring och Berta Velin. Mm. Och det finns ju skrivet om alla de här. Jag har läst en biografi över Berta Velin, en barnmorska som var otroligt stridbar. Mm. Elisabeth Tam måste man ju lyfta, därför att hon var en stor del i Fågelstad. Initiativet som fanns på Fågelstadsskolan som var en väldigt viktig del av att det kvinnorna också ville göra var att de ville utbilda kvinnor till att bli medborgare så att de kunde, de visste hur det gick till i politiken, hur man påverkade, hur man förändrade, och de skapade den här skolan. Det var hon som gav den här lokalen överhuvudtaget, hon bodde granne Elisabeth Tam. Fågelstadgruppen precis. Tillsammans med Elin Wägner och Ada Blom och flera. Och Elisabeth Tam bodde ju på Fågelsta. Ja. Och där, det finns ju kvar fortfarande. Ja, jag var där för några veckor sedan. Ja, precis. Men vad händer sen då? Det här, nu röstas igenom 1919 och så går man till val 1921. Vad händer med föreningen? Ja, alltså den läggs ju ner, eller ja, läggs ner. Det ombildas, det delas upp. De fraktioner som fanns inom LKPR bryter sig loss åt olika håll för att kämpa inom de olika partierna. Mm. De bildar kvinnoförbund inom de olika partierna och börjar kämpa för andra kvinnofrågor överhuvudtaget. Men inte längre som en gemensam grupp. Och där bildas då socialdemokratiska kvinnor och Moderata kvinnoförbundet och alla de här olika. Ja, alla olika. Den här festen måste vi ju nämna någonting om, för den har faktiskt gotländsk anknytning. På den här festen så finns det faktiskt en gotländsk anknytning. Mm. Och det är våran gotländska kompositör, Elfrida André, som nu har givit namn åt Elfrida André gymnasiet. Elfrida André var kompositör, hon var också Sveriges första telegrafist som på... Med dispens fick arbeta som telegrafist. För det var ju ett jobb för män. Men hon skrev en rösträttskantat som ingen mindre än Selma Lagerlöf skrev texten till som framfördes där. Och jag ska forska lite i det. För det finns en kör i Göteborg
som har plockat upp alla de här rösträttssångerna och sjunger dem, så att vi ser om vi kan länka till den också. Hon skrev flera saker, inte bara det kantatet. Det finns en jättefin sång som jag har hittat noter på, som hon har skrivit, som också handlar om rösträtten, så hon skrev mer än bara kantatet. Så hon var ju också en av de här rösträttskvinnorna. Ja. Och sen så hade vi en till, ja, som definitivt tål att nämnas, och som också var med på den här rösträttskonferensen 1911, Carolina Benedix Bruse. Ute i Brusebo, konstnärshemmet här ute. Och hon var den, en av dem som tog initiativ till att starta FKPR på Gotland. Hon startade upp först in i Visby, sen startade hon upp en till ute i Växjö. Det ligger ju nära. Ja, så vi hade liksom en i Visby och sen en liten bit utanför en till. Ja. Och hon åkte iväg på den här stora konferensen i Stockholm 1911. Ja. Och sen fick hon en snilleblick som var där. Så hon tyckte att alla de här delegaterna från hela världen, de måste ju få se Gotland. Ja, så klart. Hon bjöd hit allihopa. Kom de? Jättemånga kom, inte allihopa. Men de fick den ner båt och kom hit, jättemånga. Och här hade de välkomnades av militärorkester nere vid hamnen när hon klev av. Ja. Och hon höll ett stort tal där till dem. Och sen visades de runt i Visby. Så de fick se alla sevärdheter och slutligen så bjöds de på en stor festlig middag i Brusebo. Alltså det här är ju sånt som kanske inte syns så mycket, men som är jättekul att uppmärksamma. Och det som är viktigt med sånt här är också det handlar ju inte bara att vara trevligt att ha lite fest, utan det handlar ju om nätverkande. Ja. Det handlar om dels att skapa känslan hos varandra av att jag är inte ensam, vi gör det här tillsammans. Och vi är många, därför är vi starka. Mm. Så att även sådana saker som att äta en middag tillsammans eller segerfesten när de väl hade fått rösträtt fyller ju den funktionen att sammansvetsa och se att vi kan samarbeta över alla gränser när vi har samma mål och vi är många. Och det som jag tycker är lite coolt med landsföreningen då för kvinnans politiska rösträtt, det är att när man löser upp den, att man gör det i god ordning och sen bestämmer sig för att nu kan man arbeta vidare på varsitt håll, för att nu har man uppnått någonting. Man ser så här, vad vill jag satsa på nu? Jag vill satsa på nykterheten, då går jag hit bort. Jag vill satsa på lika land, då går jag hit bort. Men vad hände? Vi hade ju ett antal frågor som man stred för. Det var lika lön, det var barnomsorg, det var kvinnans rätt till arbete. Mm. För att kvinnor var ju hemma. Jo, vi ska lägga till att det var till och med olagligt för kvinnor att arbeta om vi flyttar tillbaka lite i tiden. Mm. Innan 1865 så fick inte kvinnor enligt lag arbeta med vad de vill, utan de var tvungna att ansöka om ett särskilt tillstånd för att få arbeta som var behovsprövat. Så du var tvungen att visa att det inte fanns något annat sätt för dig att överleva. Och då kunde du få tillstånd till vissa få utvalda arbeten. Så du har inte ens rätt att arbeta. Det här är jätteintressant. Och likadant, Gotland har ju också producerat Sveriges första kvinnliga student, Betty Pettersson. Ja, det finns ju, och entreprenörskapet, det är ju inte någonting som finns bara hos män eller bara hos kvinnor. Det är ju otroligt mycket duktiga entreprenörer som kommer från. Jag har ju skrivit en uppsats som handlar om kvinnliga företagare i Visby under 1800-talet. Och jag blev så glatt överraskad när jag insåg hur många de var. Hur lätt det var att hitta dessa kvinnor. Kan du nämna några? På rak arm. Nu har jag inte namn på rak arm. Men jag kan veta om kartan som jag skapade. Ja. Jag tog fram en karta från 1800-talet. Mm. Och utifrån då tillstånden som de hade för sina olika yrken som stod på en adress. Mm. Så rödmålade jag varenda hus som det bodde en egenföretagande kvinna i. Ja. Och Visby blev helt riktigt. Och det är ju också en av de sakerna. Min mormors mor var också rösträttskvinna och blev ensam med 5 hemmavarande döttrar. Men hon ordnade rösträttsmöten. Hennes tes var att varje kvinna skulle ha en ko och en gris för att kunna vara självförsörjande. Mm. Och det gäller ju än idag, för vi har ju den diskussionen fortsatt. Men vi har ju också, när vi då väl inför rösträtt för kvinnor, så är det ju, det var ju 15% färre kvinnor som röstade än män i första valet. Och det tog ett tag innan det var lika många kvinnor som män som röstade. Ja, det tog tid. Alltså, de blev ju lite besvikna kan man säga, de här kvinnorna som hade kämpat hårdast för det här.
Därför de trodde ju att så här, wow, nu kommer alla de här 350 000 som har skrivit på. Alla kommer gå och rösta. Vi kommer få in massor av kvinnor i både riksdag och regering och alltihopa. Men det blev ju inte så. Utan det var inte så många som man trodde som faktiskt gick och röstade. Utan det sakta under flera decennier så ökade det här. Det tog ju 26 år innan man fick in ett kvinnligt statsråd. Mm. Ja. 26 år senare. Ja. Och man kan också se det här, om man tittar på kvinnors rättigheter genom historien, så blir det ofta så att det är lite av en vågrörelse. Mm. Att man kämpar jättehårt för att uppnå någonting och sen går det lite tillbaka. Mm. Det är lite, man tar två steg fram och sen ett tillbaka. Mm. Och under 30-, 40- och 50-talet så kom ju det här stora idealet tillbaka med hemmafrun som de hade kämpat så mycket för att komma ifrån. 20-talets kvinnor var betydligt mer frigjorda och starka än vad 40-talets var. Mm. Så att det kom ju en tillbakarörelse efter det här. Men om man tittar då rent statistiskt på hur det ser ut, så först på 60-talet så uppnådde man ungefär lika många kvinnor som män som röstade procentuellt av valmanskåren. Och idag på 2000-talet så är det 1% mer kvinnor som röstar i valmanskårerna respektive kön. Så det är fler kvinnor som röstar idag än vad det är män som röstar. Och först på 1990-talet så uppnådde man det som man kallar för jämställd fördelning i riksdagen. Det vill säga 60% män och 40% kvinnor. Och tittar vi på hur fördelningen ser ut idag så är det bara några partier som har fler kvinnor än män valda. Så att det finns fortfarande väldigt mycket att jobba på. Och vi är fortfarande enda landet i Norden som inte har haft en kvinnlig statsminister. Ja, och det finns ju... Precis, USA har inte haft en kvinnlig president och Sverige har inte haft någon kvinnlig statsminister. Får vi se hur det går då? Det har ju varit ett par stycken kandidater väldigt väl på väg fram, men som av olika skäl har fått kliva tillbaka. Mm.